Tjenare, tjenare och välkomna till lite mer Far Cry här. Nästan en vecka sedan jag spelade det här sist och jag kom på att det var ett väldigt underbart spel. Nu är vi i Reapers högkvarter här som vi inte tog över förra gången. Och jag tänkte att vi skulle göra ett jätteroligt uppdrag idag. Som jag tycker, ska se, det är den där, hoppas jag. Så markerar vi den. Då ska vi dra och hämta en helikopter här. Kom igen. Nej. Ja, det där gjorde inte ont. Nej. Flyga. Äntligen så är det fredag. Det var länge sedan. En hel vecka sedan. Hopp. En sån här liten fin attackhelikopter kan vi ta idag. Kom igen. Och idag invigs OS också. Jag tror inte jag kommer kolla så mycket på det. Jag kollar hellre på e-sport, där de spelar CS, det är roligt. Så, nu får vi nyheter från government. Vi ser vad de ljuger om idag. Kilometer. Kör vi över de här läskiga bergen. Den här är ju väldigt härlig. Kan man skjuta på lite gubbar och läger och sånt med den här. Men sån jag stal och kraschade in i ett berg 2 sekunder senare. Så den här ska vi också krascha. Så vi kommer ner här till Political Divert. Och då ska vi alltså kidnappa en kille, om det är det avsnittet jag tänker på, det borde vara. Som heter Mr. Thing. Okej. Får vi ännu mer mindre än den här. Ja, det kan man säga. Här har vi haft det väldigt roligt. Så. Nu vet jag inte varför mitt liv helt plötsligt gick ner. Helikoptern. Jag hoppas att den inte kraschar ner i ansiktet på mig. Den kraschar ner någon annanstans. Så, och sen kör vi lite så här. Och sen så. Och då ska vi kolla här. Skippar vi cutscenen där, för det är alltid samma att de kommer att lämna en vapenlåda. Så. Den här tar vi. Nu är det lite bråttom här om man ska kunna tajma det här perfekt. Vilket faktiskt går. Så. Då har vi hans limousin här. Sen kör vi ner så här. Så. Tjena. Jag har väntat på dig ett tag här nu. Kom igen, grabben. Där. Hej, hej. Ska vi skjuta en kille här? Så, nu kan vi ta över den här. Så, vad är det för svår kombination? 2, 4 och 3. Det var svårt. Så. Nu ska vi åka och lämna den här killen. Okej. Nej. Tyvärr, jag har uppdragsgivare som säger att jag inte får det. Jo, jag har faktiskt koll på det. Or a cut off your hands. Jag har hört den här dialogen ett par gånger tidigare. Väldigt brutalt. Klippa av händerna på honom och slå honom i ansiktet med den. Hela vägen. Jag vet inte om vi ska vara så snälla och följa vägen, för snart börjar polisen komma. Nej, jag var inte bra på att följa vägen här. Okej, kom igen. Nej. Här kan jag säga att vi åkte av vägen. Kom igen. Så jag volt över. En gång till. Nej. Nu har vi missat ett äng här.
Ska vi se vad vi gör med honom. Han följer efter, okej. Det visste jag inte. Får vi ta en annan bil, för jag har failat på det här så att bilen sitter fast. Men nu åkte han ut också. Får vi ta... Undrar om han sätter sig bak på en motorcykel. Nu får vi en chans att testa här. Kommer du med, grabben? Hoppar du på? Nej, då tar vi nästa bil här då. Så vad vill du hoppa in i den då? Ja, det vill du. Han ville ju nyss bli avsläppt, men nu gick det lika bra att sitta kvar. Så, lugna ner er. Okej, nu kommer mitt gäng där och hjälper mig. Det här var ju inte den bästa bilen. En bil med turistbuss, eller en turistbussgrej. Ganska värdelöst. Går långsamt och svår att styra. Men det ska nog gå bra. Oj, oj, vad det går undan här. Nu vet vi att det börjar välta skiten om vi behöver dra ut den här pojken. Okej, 1 kilometer har vi kommit. Knappt. Nu går snabbt här sen. Jag råkar köra på en thailändare här lite. Jag skulle ut och plocka bär. Titta, jag har samma bild du gör. Nu blev det ju lite problem. Nu får vi gå ut och döda här. Så. Oh. Tar vi en bättre bil här, förstår du. Så. Mr. Thang skadar du inte i alla fall. Jo, det gör du visst det. Så. Nu får vi inte skada dig mer. Så in med det. Nu åker vi polisbil här. Det blir roligt, grabben. Som jag har skjutit lite punktering på här på framdäcket, tror jag. Den går så dåligt. Nu är det vägspärr. Nu drar vi på här. Där ser svagt ut. Ja, inte där tänkte jag. Men... Så fick jag 2 roadkills också. Det är roligt. Väldigt vad de hatar på den här bilen. Så, tuk-tuk. Där fanns det pengar får vi plocka upp någon gång. Tjena. Så, lugna ner. Där fick de punka i alla fall. Det sög. Jag har aldrig faktiskt varit med om att jag har kört massa olika bilar med den här. Jag tror att det är limousinen som gäller. Ska se, kom igen. Punkteringsbil. Så ja. Lugnt och fint. Lugnt och fint så jag inte pepprar allt vad ni har. Jag kan säga att det här går inte jättebra just nu. Nu börjar den här bilen brinna. Men ni följer med ut här, grabbar, det är bra. Okej, drar vi en nade upp där. Nej. Här var det folk. Jag säger inte så mycket för jag är så koncentrerad på det här. Så vad hade vi här då? Assault rifle, jag tror vi byter det för vi har bara 1 mag med machine gunnet kvar här. Så springer vi lite du och jag, Mr. Thang. Se om vi hittar en bil som vi kan ut och åka med. Här borde det finnas någon bil för det här är ju en väg, tycker jag. Motorcykel, det åkte runt så det var. Ah, okej. Okay. Var det där jag tog tag i? Tror jag tagit parasoll här och sliter med mig. Vill jag ha den här lådan med vehicle parts. Så. Vad gör vi då då? Tycker du, grabben? Fastnat bakom en sten eller något? Ni politiker verkar inte kunna det här med kliva runt i terrängen. Så, vill jag hoppa in? Bra. Lär dig. Nu kommer polisen igen. Väldigt vad de här var ihärdiga. Nu ska du inte ta något däck som du precis gjorde. Det gör ju att det blir lite svårare att köra med den här. Så, då byter vi faktiskt bil här. Så tar vi dig här.
laddar vi om. Så, nu får du hoppa in snabbt här då. Kom igen. För vi är inte hela dagen på oss att stå här och slå folk i ansiktet. Och då ska vi ner här. Se nu på kartan. Jag vill se om det går att köra här. Går inte bra hittills. Här var det träd och stenar och skit, ja. Vi kör nog tillbaka till vägen. Där, jag skulle bara hugga lite ved. Hej då. Det där trädet gick inte att köra sönder. Det ska jag lägga på minnet. Nu ska vi se. Finns det någon korsning vi kan köra i kapp? Okej, nu har vi lite av den vanliga jakten som brukar vara i det här uppdraget här. Som det brukar inte bli som det var i tidigare försöket till kidnappning här. Att han följer med och går bakom. Så nu gör vi ett nytt försök här. Förhoppningsvis går det lite smidigare, men det här kommer vara som en annan version av det tidigare. För där hade det gått bara att spelet kraschade. Och det gör det bara när jag spelar in. Aldrig annars har det kraschat där. Så jag vet inte, det är någonting att inspelningsprogrammet och spelet inte är riktigt kompatibla. Men nu kör vi rally här från polisen. Nu kommer vägspärren framme. Ska se om vi kommer igenom. Kom igen, kör vi på. Så där. Så spränger man en vägspärr. Nu ska vi se så vi tar rätt väg. Vi drar förbi de här rasen först. Så. Och sen ska vi in här nu då. Den här vägen. Okej, vägspärr. Kul. Så. Det förklarar varför det var så grymt lite grejer på den vägen vi körde. För att det var ju helt fel väg. Jag vet inte vart jag var ute på landet och vifta. Kör vi en till här. Så. Och sen söger det där. Så nu går vi ut och dödar här. Tre. Nu har vi inte ett vanligt maskin. Eller beteckning bakom bilen här ett tag. Döda. Nu är jag ner på ganska låg hälsa här. Så. Ska vi se om vi kan dra bort bilen här. Jodå. Så här brukar det lätt bli när man kör bil i JC2. Eller i alla fall när jag kör. För jag är ingen bilfantast när det gäller WASD. Då kontroll vill jag ha när jag ska köra bil. Och inte ens då går det speciellt bra. Men du ser ut att må bra i alla fall i baksätet. Det är bra att höra om du är framme vid drop-off point här. Lilla safehouset. Så tar vi det lugnt här i kurvan. Och ni tar det lugnt där också. Kör inte på honom. Jo, jag märker det. Så, titta, det är en sån här härlig turistbuss som jag brukar skjutsa runt folk i. Så, nu är vi framme här. Flytta på er. Den där palmen gick att köra igenom, okej. Nu får ni skydda mig här. Så, vi kör in och parkerar honom här. Det är som en carport. Så. Jo, jag vet. Så. Då klarar vi att befria den här killen i alla fall. Går att snipa lite här kanske. Med den här. Kan vi få in lite såna här kulor som vill ha. Som ni ser här nu så. Nej. Lugn. Så skjuter ju. När den blåa bilen kom från mitt andra gäng. För de har ju lite koll på mig och skydda mig. Så. Nu har jag en granat här så det var jag som kastade den. Så, nu ska vi hämta ett vapen här. Om du lugnar ner dig. Okej, det var ett shotgun. Men vi kör på shotgun i nästa avsnitt. Shotgun är härlig. Sådär.
Men det var allt för idag. Då räddar vi den här, eller kidnappar den här killen heter det. Rädda och kidnappa är inte riktigt samma sak. Två gånger. Oj, oj. Nu är det dags att springa. Och så springer jag min väg här och så hörs vi i nästa avsnitt. Hej då!